Om du vill göra en viss printer till förvald printer, det vill säga en printer som automatiskt är vald när du printar från något program, så ska du göra så här. Börja med att klicka på Windows startknapp. Här ser vi Devices and Printers och klicka på det. Och här syns de redan installerade printrarna. Och om vi vill göra den här printern till en förvald printer så kan vi högerklicka på den. Och där hittar vi direkt Set as Default Printer och klickar där. Då ser vi att den får ett krux som utmärker att den här printern är förvald.